Det är en nystartad webbplats som bygger på en bra idé. Och här finns redan elevnärvaro, engagemang och bra struktur. Så vi tycker att framtiden ser enormt lovande ut. Och vi vill verkligen säga till den här webbplatsen, jobba på i uppdrag undersökning. Fortsätt att tänka utanför klassrummet. Det som de här vinnarna får, det är att de får inte pengar, utan de får ett specialritat diplom som är gjort speciellt för dem.